god kväll på er, kära tittare, kära följare. Hur är det med er? Har det varit bara bra? Det här är lite roligt faktiskt, fast det här är andra videon jag gör idag. Idag gjorde jag en video om psykisk ohälsa som jag även la upp idag också. Och jag får säga, det kanske rent utav blir att jag lägger upp den här videon som jag gör nu ikväll också. Annars så kommer den upp imorgon, det får vi se. Men ja, oavsett. Innan jag börjar med det som jag ska börja, så måste jag återigen tacka er alla som prenumererar och tittar just på mig just nu. Så vill jag bara framföra mitt tackande till er som verkligen väljer att prenumerera och dessutom stanna kvar också. För nu är det så här att jag har 91 prenumeranter. Ni hörde rätt, 91. Nu är det inte, alltså det är inte långt ifrån 100. Det är väl... det är inte många alltså. Det är, ja, min matte suger också, så att det, ja, det var därför jag inte kunde komma fram till ett svar där. Men återigen alltså, ni är fucking bäst alltså. Ni är så jävla bra. Ni är riktigt jävla bra. Det ska ni ha reloge för. Det måste jag säga. Så det är alltså, där ska ni bära med er, ni prenumeranter nu. Lyssna riktigt noga. Utan er så hade jag inte ens haft motivation till att fortsätta lägga upp massa sådana här videos på min YouTube-kanal överhuvudtaget. Jag hade inte haft någon motivation om inte det hade varit för att ni prenumererar på just min kanal och att ni delar min kanal överallt, för det vet jag att de flesta av er gör. Och då hoppas jag att ni kan fortsätta med också, för det vore guld värt. Det är liksom tjata och tjata på folk och gå in och prenumerera på den här människan. Det är så ni ska göra. Så det är liksom stort jävla tack till er. Och det är det jag önskar, att det skulle komma en fet jävla text här nu på skärmen. Där det är stort jävla tack. Jag önskar att jag var så teknisk, men jag är inte det, tyvärr. Alltså det... Sen, mitt mål är ju inte att mina videos ska vara redigerade eller det ska vara värstinggrejer och allting. Utan jag gör bara en normal video, lägger upp den som den här. Det är liksom, jag strävar inte att det ska vara massa jox och daffs och, ja, ni fattar. Men... Nu så ska vi gå in på nu ska vi göra en grej som jag inte har gjort på länge faktiskt. Och jag har fått ett Q&A-mail som jag ska svara på. Och innan jag läser upp mejlen och besvarar dem, så måste jag bara säga att jag kommer att svara, den som skickar den, jag kommer svara på dem så gott jag kan. Och jag hoppas i alla fall att du som skickar in, du blir nöjd för de svaren du får. Och att, ja, det är helt enkelt så, va. Men innan jag fortsätter här nu, så vill jag uppmana er andra som prenumererar att ni har möjlighet också att kunna skicka in Q&A-mail eller tittarmail till mig. Om det är någonting ni vill dela med er av, vad som helst, eller om ni bara vill skicka in Q&A-frågor till mig. Högst 10 frågor i sådana fall, eller mer. Och den mailen finns i beskrivningen, men jag kan ju säga att det är finskalejonet94@gmail.com. Det är det mejlet ni ska skicka in tittarmail och Q&A-mail till. Och då ska ni skriva även på mejlet ämnet på mejlen, att det antingen är Q&A eller titta mejl. Men nu ska vi inte snacka mer, utan nu ska jag gå in på Q&A här. Så, men återigen, tack för att ni finns. Alltså, ni anar inte hur glad det gör mig, ärligt talat. Alltså, det är grymt. Alltså. Ni är grymma, det ska ni veta och det ska ni bära med er, alltså, helt ärligt. Alltså. Jag har idag fått 12 frågor här då. Och jag kan ju säga att den här personen är en nära vän till mig, och hon har ju inte angett att hon var anonym eller så, så att jag kan ju säga att hon heter Jessica. Och jag tackar såklart för tittarmailen, eller Q&A-frågorna såklart. Ja, som sagt, man är ju lite seg i skallen här. Man, ja. Första frågan är, hur mår du idag? Och nu ska vi vara ärliga. Det är 50-50, för att som om ni har sett den senaste videon jag gjorde där, bland annat med psykisk ohälsa, så har du ju ganska svaret i den videon. Men det är det att jag har psykisk ohälsa och jag mår som sagt jävligt dåligt här inne. Som sagt, även om inte det syns eller märks på mig, så ja, då gör jag det faktiskt. Det är så här. Men bortser man från det, så då är det ju ganska okej, va. Men det är också det. Ja, det är för det mesta det som gnager just nu. Men jag försöker ändå förhoppningsvis att det ska... Ja.
Men som sagt, jag ska ju beställa mer medicin nästa vecka, så att då blir det mycket bättre. Då kan jag hantera min psykisk ohälsa mycket bättre än vad jag kan göra just nu i det här fallet. Så att just nu är det svaret på den frågan. Fråga nummer 2. Vad ska du göra på semestern? Alltså det, jag ska inte göra så mycket. Jag ska ju åka iväg en vecka till er, som ni säkert vet. Till ja, du som skickade in den här frågan, Jessica, om du vet att jag ska till er. Men en vecka där. Det är typ det jag ska göra. Annars så kommer jag inte göra så mycket mer. Det är liksom det. Nej, det är inte mycket. Utan jag har ju inte tagit någon frivillig semester. Utan den där att man har fått obligatorisk semester i. Så att det är liksom. Men det är det jag kommer göra i alla fall. Så att så ligger det till. Annars kan jag faktiskt inte göra någonting vad jag vet just nu. Fråga nummer 3. Gillar du någon? Och det där kan jag definiera som både som gillar någon som vänskap eller inte. Men jag kan ju svara för bägge att. Bortsett från mina vänner så. I det här fallet så. Jag måste vara ärlig nu och säga som det är, helt ärligt. Alltså att det, mitt liv är upp och ner vänt. Där. Och mitt liv måste jag rätta till först. För jag antar att det kanske är det du har i åtanke där. Och, men. Eller jag vet inte, men jag antar det. Jag drar den slutsatsen. Så att om du kommer till någon speciell tjej eller något liknande, då inte just nu. Men såklart, man saknar, jag gillar ju mina vänner och min familj och allt det så här. Det är det jag gör, självklart. Men sådär specifikt kärleksfullt sett. Det är liksom det. Där måste jag faktiskt vara helt ärlig nu. Att det. Jag är faktiskt inte kapabel eller redo för den biten nu, även om innerst inne att jag vill det, men det är det att jag måste få ordning på mitt liv först. Det är det handlar om. Det är ju så, det går ju inte. Fråga nummer 4. Vad vill du göra på din semester? Ja, det. Så den där frågan är alltid lite rolig att besvara på, för att det. De är ju också samtidigt jävligt svåra att svara på också. Alltså jag gör formellt vad som helst alltså, men det är liksom personligen är jag också så här, jag gillar att göra lugna saker, jag vill inte hålla på som är ansträngande och allt det där va, och det är liksom det. Men det är liksom, jag vet faktiskt inte vad jag vill göra faktiskt, det, jag vet inte, det, ja, det. Ja, man gör ju absolut det som det kommer, men ja. Nej, den, alltså det jag måste ärligt säga att den frågan är väl lite svår att besvara. Så. Ska inte ljuga, alltså. Men ja. Fråga nummer 5. Saknar du någon? Alltså det, ja. Återigen då, om det är något jag saknar då är, alltså, alltså det är. Hur fan ska man svara på det här utan att det blir fel dessutom? Jag saknar ju såklart de vänner jag inte träffar så ofta, eller jag saknar ju såklart vänner och familj och allt sådär. Alltså det är liksom det, jag vet inte. Eller jag vet inte hur jag ska svara på den frågan direkt va. Men det är liksom det, ja. Jag saknar ju såklart de som redan står mig nära. Det gör jag absolut. Och det är liksom. Misstolka mig inte fel. Absolut inte, gör inte det. Men det är liksom det. Det var lite svårt att. Ja. Alltså det är. Ja, nej alltså det. Svårt alltså det. För jag vet ju liksom inte heller vad frågan är baserad på, men ja, enkelt svarat, familj, vänner, de, ja, det är väl, ja, de som står mig nära helt enkelt, det är väl de jag saknar då. Fråga nummer 6, något speciellt du tänker på just nu? Alltså det, nej det gör jag väl inte, alltså det är den där jag kanske tänker på just nu, det är väl. Delvis ett att få ordning på mitt liv kanske och, eller åtminstone fokusera på att mitt liv ska bli bra sådär då, men alltså det. Nej, jag. Nej. Alltså det, nej.
Utöver det så är det inget speciellt jag tänker på. Nej, nej. Nej, jag... Alltså det, så här är det också, att vissa frågor kan ju vara lite, kanske vara luddiga svar, men det är liksom, ja, det, nej, jag kan inte säga mer än det faktiskt, nej. Fråga nummer 7, favoritbarn. Alltså favoritbarnen, det är ju i sådana fall gudbarnen då, i sådana fall, givetvis. Om man nu ska vara så där då, om man ska gå efter, om man ska utgå från den meningen, så ja, då är det absolut det då. Favoritkläder. Alltså som de flesta vet så, jag går ju mest med mjukisbyxor eller mjukisskjort, men jag... Det där hänger också på mycket på väder, men något nytt som jag har börjat gilla, det är tjocktröjor som armarna är borta på, som de flesta kanske har sett i mina tidigare videor som jag gjort de här senaste dagarna. Det är någonting jag har börjat få dille på, att jag gillar tjocktröjor som har, alltså som är avklippta på armen, så att det är liksom som ett linne ungefär. Det är en ny smak som jag har fått på. Sen ser det såklart svarta skinnvästar också. Det är jävligt fint, alltså det måste jag säga. Alltså det är någonting som jag brinner för. Så att nu vet du en idé. Annars vet jag inte. Har du några du osams med? Nej, det är jag faktiskt inte. Om jag ska få helt ärlig, nu glömde jag säga fråga nummer 9. Men nej, jag har ingen jag är osams med just nu. Faktiskt, jag är inte osams med någon. I sådana fall om jag skulle vara det, då skulle jag såklart lösa det med den personen i fråga om det skulle vara det, men nej. Jag personligen tycker inte att jag är osams med någon i alla fall. Sen om någon tycker att jag är osams med någon, då vet jag inte, men för min del så nej. Jag är inte osams med någon i alla fall, vad jag vet, nej. Jag försöker liksom inte att, i alla fall inte medvetet, förstöra någon vänskap. Det är då det här om att om folk inte har överseende med att jag har psykisk ohälsa, det vill säga. Och de tolkar det på helt fel sätt och tolkar det som att jag vill något illa eller att jag vill skita i dem. Då är det en annan sak. Men då är det liksom, jag medvetet vill inte bli ovänner med de som jag redan är vänner med. För att det är liksom, det är ändå bra att ha vänner. Oavsett hur många det är. Men det är liksom... medvetet så, nej. Svaret på den frågan är nej, helt enkelt, som jag vet. Vilka umgås du mest och minst med? Jag skulle inte säga att jag gör något av dem. Varken mest eller minst. Jag umgås med alla mina vänner tillräckligt, vad jag vet. Sen kan det vara klart att... alltså det där är ju diskussionsfråga också från båda parter då. Alltså det... Det där är ju liksom vad mina vänner anser vad som är mest och minst. Men det är liksom... Då backar vi återigen det här till psykisk ohälsan. Ni kanske tycker att det är väldigt mycket psykisk ohälsa här nu. Men det är liksom... Det är ingenting annat än ärligt svar här nu. Och det är liksom... Skulle det nu bli så att jag umgås minst kanske med någon. Då beror det oftast på att jag mår dåligt. Och då... behöver jag inte en bearbetare på eget bevåg eller något liknande. Det är absolut ingenting att göra med att jag inte vill umgås med någon. Utan det är också så här, jag försöker umgås med alla mina vänner så mycket som det bara går. Men det är också så här, folk måste både respektera och förstå att jag har psykisk ohälsa. Jag mår fruktansvärt dåligt inuti mig. Därav så måste ju mina vänner också respektera och förstå både att jag blir som jag blir då. Jag blir väldigt inlåst. Jag låser folk ute. Jag funkar så. Det är så jag är. Och det som jag sa i förra videon här nu. Att som sagt, när jag inte har mina mediciner så blir det betydligt mycket svårare för mig. Det är ju så. Men det är liksom... Det är det här som jag försöker få fram till de vänner jag har. Att de inte ska tolka det här på fel sätt. Utan de ska lyssna från... De ska lyssna på vad jag säger och liksom... verkligen lyssna på vad jag säger och inte tänka, men vad fan, seriöst, nu är det så här, nu är det så här.
Och liksom det gäller att se det rätta i det hela. Gör det. Tolka inte det på fel sätt. Sådan fall är ingenting jag gör medvetet. Men återigen, det kommer väldigt mycket till det med ångest och min psykisk ohälsa. Ja, det gör det. Men det är min hela sanning. Det är det som är sanningen. Och i det här fallet så är det jag som bär på sanningen och orsaker till saker och ting. Så är det ju helt enkelt. I det här fallet kan man inte säga om jag har rätt eller fel förutom jag. Och jag säger att jag har rätt i det här. När det kommer till psykisk ohälsa, då är det jag som vet bäst själv. Så att det är liksom, det är i sådana fall det då i sådana fall. Men jag personligen försöker hela tiden umgås med alla mina vänner så mycket som det bara går. Och så rättvist som det bara går. Men det är liksom det också. Jag måste ju få tid till det också. Jag måste ju få tid och möjlighet till det också. Sen är det såklart att det kommer mycket annat emellan också. Inte bara min psykiska ohälsa, mitt mående. Det är inte bara det som kommer i vägen heller. Men det är liksom, jag försöker verkligen från mitt eget håll göra så. Men det där är ju som sagt diskussionsfrågor. Det där kan ju liksom, jag kan ju inte liksom bara svara på det. Utan upplever någon vän till mig att jag umgås för lite för det. Inte vad jag vet just nu, för då tycker jag att den personen skulle säga det. Men det är liksom det. Nej, jag försöker hela tiden, men ja, det. Nej. Sista frågan, 12 då. Vill du grilla när du kommer till oss? Och den frågan ska jag besvara så jävla enkelt jag bara kan. Då ska jag genom att säga så här, vad fan tror du? Nej. Helt ärligt alltså. Det är väl klart som fan att jag vill. Jag om ingen annan är så jävla fascinerad av både av att grilla och älskar grillad mat. Alltså kött då. Det är liksom, det finns inget bättre. Så att den frågan kan du fundera på, det svaret, så kan du känna efter själv hur det är. Ja, men självklart. Okej, ha det så bra. MV och Jessica med familj. Puss på dig med ska du ha. Nej men, ja. Så är det. Det var de frågorna. Och som sagt, jag hoppas givetvis att du är nöjd med de svaren du fick. Och som sagt, även om svaren inte kanske är så förväntansfulla som man kanske vill trodde eller så vidare, jag vet inte, men har i åtanke att jag försöker alltid svara så jävla gott jag kan och så enkelt jag bara kan. Jag gör ju det verkligen. Så att det är liksom. Men jag tycker att jag fick väl bra på. Jag tycker väl att jag lyckades få ihop det ganska bra om jag ska vara det. Om jag säger så. Så att men. Ursäkta. Ja, jag håller på att kolla Twitch här samtidigt, så det är därför ni har ljud i bakgrunden när jag kollar på livestreams här. RP GTA. Det kan jag rekommendera faktiskt innan jag avrundar här faktiskt. Ladda ner Twitch, skapa ett konto som är gratis och kolla på livestream när folk livear på Twitch, bland annat på GTA när de rollspelar. Det är grymt kul. Det är någonting jag har fått dille på, helt ärligt. Alltså det är så jävla intressant och kul. Men sen återigen då. Det var de frågorna jag fick. Och jag hoppas att du som skickade in det ska ändå är nöjd med de svaren du fick. Även om det var lite halvnant. Men du känner mig och jag vet att. Du vet att. Ja. Jag försöker alltid svara så gott och tydligt jag kan. Så att det är liksom. Men det var allt för idag. Och nu kommer jag faktiskt inte lägga upp några mer videos den här veckan. Inte vad jag har planerat för i alla fall. Nu har jag lagt upp 2, 3. Det är väl tredje på den här veckan skulle jag tro kanske. Så att nu har jag varit jävligt aktiv här. Men återigen. Tack som fan för 91 prenumeranter. Eller 92 eller vad det nu var. Jag kommer inte ihåg. Men tusen tack. Ni är bäst. Ni är grymma. I love you all. Det ska ni veta. Ni är bäst. Må gott. Ha det bra.
Och ta det lugnt nu. Så ses vi snart igen. Jag älskar er alla. Hej hej! Heppa sommerlejde!